Ja, Johanna, utslagen i kvartsfinal. Hur mår du just nu? Nej, inte bra. Ja, det är inte bra som händer. Ja. Känner mig varken så här tokstum eller... Vad är det som gör att orken inte finns där då? Nej, det var... Jag vet inte. Det var mot en liten gång innan start och... Höll på att skriva fram, men... Ja, nej, det var inte så... Jag vet inte vad det... Det var... Jag var så jäkla leds. Ja, det känns som att du har ganska nära till tårar. Hur är det liksom att vad har den här upplevelsen med tanke på vikten av tävlingen? Nej, det är väl det som är extra ont liksom, för att jag vet hur, viktig den här tävlingen är. Och, ja, det var ju den här helgen jag ville köra bra på. Så att, nej, jag hade mycket högre förhoppningar på den här dagen. Vad lämnar du här med för känsla nu då? Nej, jag är tom. Jag får ta ringa och träna när han ger mig bra humör. Så att... Vad tänker du om dina OS-chanser nu? Nej, jag vet inte, men... Nej, den här tävlingen visste jag är viktig liksom, så nu känns det ju kört. Men man vet ju aldrig. Det var ju också, du sa att du mådde lite illa och sådär innan. Var det något du åt eller varför tror du att du mådde sådär illa? Och spydde nej, du någonting eller? Nej, jag vet inte. Eller? Ja, nej, jag vet faktiskt inte riktigt varför jag... Ja, kanske liksom inte kunde få ner den maten som jag åt innan då. Så att, jag vet inte. Fick du upp den igen eller lyckades du hålla maten nere? Nej, alltså jag spydde upp lite liksom och det var bara skönt för det bara kändes som att det satt i halsen liksom. Så. Hur ska du ladda om nu? Va? Hur ska du ladda om nu? Nej, jag vet inte, jag får väl... Jag har ju bra vänner här liksom så att de får ta hand om mig då. Vad betyder det med lagkänslan och att de finns och kan stötta dig? Nej, det känns faktiskt otroligt skönt för jag tycker vi har haft... Men jag tycker vi har haft otroligt bra stämning i gruppen nu och... alltså jag har kommit dem väldigt nära liksom och även ledarna och allting och... Det känns jättetryggt att ha dem här faktiskt, så att, det är skönt. Tack Johanna. Tack.